ルルビカというところの近所に、森の中にある山奥の湖に来ました。今日はそうですね、12月の29日なんで、マイナス10度くらいかな。今日はねビレさんは今薪の準備をしてるみたいですけど、ビレさんと一緒に釣りに来ました。この湖でものすごく魚取れるらしいですね。スズキとかいろんな魚がいっぱいいるので、ご覧のように湖は凝ってるんです。上に歩きます。ただ雪が降ってたから下が見えないですね。下が見えれば氷のね、下の氷が見えれば、湖の底も見えるし、すごい透明なんですね。その時にすごい釣れるから、今日は釣れるのかどうかわからない。で、今は友達たちが車で来たばかりで、これからね始まります。今回はビレはお岩かな、スウェーデンの大自然が大好きな日本女性にビデオレターを送ることにした。Ja, du ska ha kaffe, vatten. Ja, kaffe, vatten. Sådär. Kohin och misu ですね。Vi är uppe i Bergslagen vid en liten hemlig sjö där det går jättes grova fiskar. Som du förstår så finns det ingen människor här. Det är skillnad mot en gågata i Tokyo. Här är det totalt folktomt. Man behöver inte vara rädd för någonting. Björnar och vargar, de har vi motat bort. De blev rädda när vi kom. Nu håller vi på att koka kaffe. Och sen ska jag introducera Hans i den ädla konsten att fiska. Och detta är väldigt, väldigt viktigt, Kana. För att ett ordspråk som jag tycker mycket om. Man ska hålla svälten från dörren. Och det är väldigt viktigt när man är ute i naturen så här. Skulle det gå stav så kan man ju i alla fall överleva och inte behöva vara hungrig. Men jag återkommer när vi får se hur det går för Hans och fiska. Hej då så länge. グリスはとてもパワフルな女性で、釣りにめちゃくちゃにハマっている。今日は氷が20センチぐらいがあるそうだ。夫のルーベンも頑張り屋さん。二人はいつもビレとここに釣りに来る。今日は日本人の皆さんにいい釣りを見せるぞって。でも状況は最適じゃない。雪のせいで湖の中は暗いだ。魚は取れるかな。とても静かだ。風はないし、人もいない。とっても平和な気分になる。ビレと僕はちょっと離れたところに行く。あれ
すると不思議な足跡を見つける。何でしょう。この動物はまっすぐの線で歩くから犬ではない。それにとにかく足跡は大きい。ビネの足跡と比べてごらん。彼は31センチの靴を履いている。これは間違いない。狼の足跡だ。マイコ、手伝うんや。グリスは虫を餌として使っている。右にあるのは伝統的なスウェーデンの乗り物。直訳で言うと、蹴りという。片足で蹴って進むわけだ。はい、コーナーやん。Här ser du, sitter vi ute på isen och försöker få någon fisk. Väldigt tur att jag har korv med mig, för fisket verkar gå dåligt idag. Så vi kommer inte att svälta. Och Hans, han visar utomordentligt fina takter. Han har borrat ett hål i isen och försöker få någon fisk han också. Som du ser så är det alldeles folktomt, finns inga människor här ute. Vi har sett vargspår, de är inte farliga. Så att vi avvaktar lite grann och det kanske kommer att ta sig. Det kommer bli någonting som nappar snart. Ha det så bra så länge, hej då! なかなか釣れないでお腹空いてきたので、ルーベンとビレは休憩しホットドグを食べる。クリスだけはまだ頑張っている。見に行ったらグリスはローチという小さな魚を2匹ぐらい取っていた。ビレはなかなか釣れなかったので別の場所を探しに行った。5cm säger de ju att det håller för en människa. Men jag vill ju ha en decimeter. Ja. En decimeter kärnis. Och den här jäveln, den hugger man igenom nästan en decimeter på. Som sagt var. Nu jävlar ska vi tala om den. Nu svär jag också. Det är bra. Fördel med det här nu när man hugger, det är ju det att man vet ju när man går tillbaka, då går man ju samma väg, va? Ruben var hotdog var ojisou dakara tsuru ni modoru ki wa amari nai mitai. Kyou wa akiramesou. Shikashi. Vad fina bore. Du, nu så. Suzuki desu. Sugoi ne. Nu så. Fantastiskt! Oh. Äntligen! Oh. Jatta ne, toligt här är och... toligt här så! Suzuki, これ var... Ah, så där. Nihon de も sushi で食べるんだよ. Suzuki. Så, すごい, kire. この島の... Åh, ganska fin! Ja! Oj, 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 oj! すごいね! Oh. Ha, ha, ha. Pratar du japanska nu? Ja, det kan vi också göra. Och hebreiska det snä. Det var kinesiska. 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 Det Can you speak English? そうなんだ。もうコーヒーブレイクですよ。ライブともヘラフェファ。そうだね。お、あ、すごいのや。そうなんだ。トカフェ店。そうだ。ルーシ。
det här vattnet. Det kan man göra så här. Ah. Och dricka. Det är perfekt vatten. Ah, härligt.